Gör det inte? Han var sagt det på burkar. Här, du kan få en 20 av mig. Kan jag få det? Ja, den får du. Kan du köpa lite cigaretter? Ja, det kan vara ett bidrag. Ja. Där fint. Vad ska du? Du ska gå till marklyckan och äta lite snotstek. Snotstek. Jaha, är det så fin mat idag? Nej, inte snotstek utan det var de fläsk. Inte snotstek utan det var de fläskkarriär då. För att det skulle vara äppelmos det också. Ja, men det är fint. Ja, det är gott. Jag ska väl kolla på fotbollen. Är fotbollen bra? Arsenal mot Liverpool. Jag säger Arsenal Liverpool idag. Ja. Okej. Det är roligt. Är det engelska ligan eller? Ja, precis. Är det Champions League? Nej, Premier League är det. Ja, Premier League. Ja. Hur tror du det går då? Nej, jag tror Arsenal vinner. Jag håller ju på dem, så det får jag hoppas. Ja. Hoppas du maten smakar nu. Ja, jag får Ja, hej.